Marvel Universe Iron Man. Okej, som sagt var, Iron Man är ju högaktuellt nu i och med att film 2 gått upp på bio och snart kommer ut på Blu-ray och DVD. Så att här har vi Iron Man. Han skjuter ut något. Så. Han kommer med en fin liten bricka att ställa någon på. Och jag vill bara att ni tar en extra titt här. Titta in alltså. Först detaljerna på hans rustning och färgen. Vilken härlig metallig röd och guld de har fått till. Riktigt trevlig. Jag är supernöjd med den här figuren. Så fruktansvärt trevlig. Rörelse. Huvudet. Självklart. Fram och tillbaka. Upp och ner. Det går. Han sitter på en ball joint här. Ordentligt. Så det går faktiskt att få honom att köra den här. Flygposen. Så det är ytterst trevligt. Armarna går snurra runt. Och här även ett varv där. Upp och ner här. Och jag tror att händerna. Jo, titta, händerna går att röra på. Och det är precis samma på den här sidan. Så. Han även rör sig i bröstkorgen här. Bena går att röra fram och tillbaka. Och knäna dubbelledade. Och fötterna går att röra upp och ner och sidorna. Så som precis alla de andra figurerna så finns det en hel del att röra på. Jag ska se om vi kan få till den här armen på ett trevligt sätt så att den inte ser helt mongo ut. Så. Så där. Och han som sagt, här är bland de nyare gubbarna förstår jag, så kommer de med en sån här trevlig liten grej att ställa dem på. Så, och de kommer även med den här som alla andra. Med honom då så följer man en kod och det följer med ett samlarkort. Och det följer med någon liten info. Så att, ja, mycket trevligt. Rekommenderar den här figuren väldigt högt. Den är ytterst, ja, den är riktigt trevlig. Jag tycker att de har gjort ett väldigt, väldigt bra jobb med den här. Färgen och detaljerna och ja, verkligen trevligt. Den införskaffar den här absolut. Ja, finns att skaffa på actionhjälte.se som sagt. Som jag sagt tidigare att de är guld på det här med actionfigurer. Så att ja, Marvel Universe Iron Man.